Hej, jag heter Hillevi Eriksson och jag jobbar som skidlärare och aktivitetsledare här i Orsa Grönklitt. Jag gillar Grönklitt därför att det finns ett väldigt brett spann av backar att välja på med olika svårighetsgrad så att det finns något för alla. Min favoritbacke här är Blåbärsskogen och jag tänkte visa den backen för er idag. Följ med dit! Nu är vi i Blåbärsskogen och det här är min absoluta favoritbacke här i Orsa Grönklitt. Jag gillar att det finns mycket olika stigar att välja på, men också en pist som man kan åka i. Som ni ser så är det mycket barn som åker här. Det är superroligt för både barn och vuxna att åka här. Här träffar du också olika figurer. Till exempel blåbäret Berra som är vår maskot här i Orsa Grönklitt. Där var min bästa backe i Orsa Grönklitt. Blåbärsskogen, vilken fantastisk backe. Just de här trixiga partierna i skogen, superkul både för vuxna och för barn. Tack så mycket!